Jag gillar den här banan, den är så fiber. Ja. Vattna blommor liksom. Eller hur? Robin var mördad med mina hallon. What's up? Vad vill Joel? Joel? Hallå, hör du mig? Nu hör vi dig. Ja. Robin, kör du på mobil eller dator? Jag kör på dator. Hur lång tid tar det att koppla kablar, 4 stycken? Ja, om man är färgblind så du hör uppenbarligen lång tid. Jag har känt dig nästan hela mitt vuxna liv. Jag visste inte att du var färgblind. Nej, det är jag inte. Jag drog kablarna fel. Okej. Okay. Fråga. Vad har vi sagt om medscannen? Vi säger inte. Den är grym. Nej, bra. Bara undrar. Varför fixar inte du lightsen för jag tror efter att jag varit förvirrad över vart lightsen ens var. Jag bara vänta, vad fan är det för någonting? Jag blev verkligen bara förvirrad. Har vi något mer att gå på än min dåliga kabeldragning? Jag har varit ensam i reaktorn hela runden. Ut tasks. Jag gjorde bara downloaden brev lights eller upload. Vad är det för emergency? Jag kan. Inte för att jag någonsin har gjort en emergency. Nej, det försvann. Nej. Nej. Jag säger till när jag är tillbaka. Okej. Vad fan är det här för jävla bana? Var är folk? Joel Mus är i balcony. Jag såg precis det. Jag gör turna vid admin. Jag är i greenhouse. Ja, precis. Jag är i korset nu. Du turna, var du i korset? Ja, nu var jag i korset. Jo. Vart kom du ifrån? Jag kommer upp från admin. Från admin? Ja. Ja, men alltså innan du var i korridoren utanför admin. För jag och Misu var jag admin. That's enough for me. Nej, men vadå? Vad menar du nu? Nej, men vänta. Sorry, vänta. Jo, jag och Misu var jag admin. För jag var admin. För ja, vilket ligger i office? Ja, alltså tänk på att det finns vents som ligger direkt i. Ja, absolut, absolut. Det är därför jag frågar. Men jag har ingen minne av att jag såg det admin. Men jag kanske blandar ihop folk. Så att jag vill vara lite försiktig med att anklaga någon. Jag gjorde shields i admin. Och sen så sprang jag, gjorde wires precis nu i korset. Ja. Kanske fråga om andra vad de har gjort också. Mm. Men som sagt, tre personer var i greenhouse. Jag och en till var i admin och sen har vi en bort i reaktor. Vad är det, Robin?
Ja. Jag var på väg tillbaka till starten. Jag hade den där 60 sekunders som jag började i starten. Mm. Okej. Okay. Vem var i Reactor Laboratory? Jag tror att jag är på väg dit. Men var inte Julos där eller vad så? Men jag har inte varit i Reactor. Jag var ner nyligen. Okay. Jag var i Reactor, men det var ju någon minut sen. Det var när jag kollade. Ja, det är två. Hoppas Robin vet att man dubbelkillar i reaktorn nu. Du är inte alltså. Ja. 19 sekunder. Mm, och jag missar det. Nice. Snyggt.